Vi befinner oss på Kulturhuset Palladium i Växjö och här har Nyamko Sabuni haft ett öppet möte. Susanna Mosevic som jobbar som mångfaldssamordnare på Växjö kommun. Du har en fråga till Nyamko. Ja, jag skulle vilja fråga dig om våld i nära relationer är en viktig fråga för dig. Och hur tänker ni jobba med att uppfylla målet att våld i nära relationer ska upphöra? Det finns många viktiga jämställdhetsfrågor, men för mig är våld i nära relationer den mest akuta jämställdhetsfrågan. Och därför så har jag ägnat väldigt mycket tid och resurser på att just få på plats en handlingsplan med 56 åtgärder, 1 miljard kronor vi satsat. Och det handlar väldigt mycket om att skydd till kvinnor ska bli bättre. Lagstiftningen förändras så att kvinnor garanteras skyddet. Vi ser till att bygga upp verksamheter där kvinnor inte ska behöva gå från myndighet till myndighet utan söka sig till en lokal och så ska de få hjälp med allt de behöver. Vi utbildar polis, domare och åklagare. Inte minst människor som jobbar med barn och unga för att man måste förebygga redan i unga åldrar. Vi satsar på forskning och kunskap för att veta mer hur vi ska kunna möta de här problemen. Och sen programverksamhet, behandlingar för män som utövar våld. För att om män inte slutar slå så kommer våldet aldrig upphöra. Och därför behöver vi bra metoder, behandlingsmetoder för de män som utövar våld. Så lite kort vad vi gör, men väldigt mycket gör vi för att se till att det blir nolltolerans när det gäller våld mot kvinnor.